Fredag. Jag har hittat på så många nya ord så jag har svårt att säga dem. Ja, hej och välkomna till nya Studio Fredagakuten som har uppdaterat funktionerna för att presentera information. I detta avsnitt så kommer vi att göra en ganska lång reflektion kring verkligheten utanför boxen. Alltså bara se en segelbåt dras fram av jordens kraft. Det är så fantastiskt vackert. Och så frigörande på något sätt. Jag har varit på studieresa och ska också ut på en studieresa väldigt snart. Jag har lyckats att manifestera en ny studioutrustning. Jag har hittat några nya artiklar som vi kan gå in på. Så det kommer vi verkligen att studera nu när vi har fått lite mer frihet i förhållande till det. Men det återkommer vi till detta halvår. Jag tänker att det kommer att bli en hel del klipp i denna fredag. Då vi kommer att realisera en sedan väldigt, väldigt länge efterlängtad fest. Fredagakuten på fältet brukar vi väl kalla det, tror jag. Och idag så är det så att vi håller på att laga ett tält här. Studion är ju här på något sätt också. Det är bara det att vi där inne eller i studion så har vi möjligheten att kanske ge lite perspektiv på saker och ting och förklara vad vi har insett. Att kunna få vidare förståelser om vad egentligen fred är och frid och fröjd och fred och frihet. Och hur man kan använda fredsaktionsforskningen och viss action research och allt vad det innebär för att få en vidare förståelse om sig själv och hur vi som levande varelser fungerar oavsett vad vi väljer att kalla oss. Så varmt välkomna återigen till Fredag. Börja med ett reportage. Vi som människor som får informationen kan antingen välja att bara matas med information eller välja att försöka ta ansvar för den informationen vi får in och ifrågasätta den oavsett var den kommer ifrån. Och inte fängsla människor bara för att de uttrycker en åsikt. Jag menar, då skulle ju väldigt många människor behöva fängslas. It's my own city. But it's not our own city. It's my own city. Because I'm working for the commune. And I can do what I want. But if I lose my job then I can't do anything. Med tanke på allt som händer nu med så kallade sanningar som sprids som sen helt plötsligt visar sig vara totala lögner och som människor sen inte ens kommer ihåg vem det var som rapporterade om dem. Och jag menar, i framtiden är det så mycket grejer som kommer att ifrågasättas med det som händer nu. Och det är väldigt mycket tack vare att människor inte längre har övat eller tagit ansvar för den informationen de får in och försökt att reflektera och undersöka. Idag är mycket utforska. Idag är det den svenska nationaldagen, säger vissa. Jag hävdar ju då att om Sverige ska stå för sin logo, den gula och blåa färgen, så kommer vi med den insikten att omlokalisera våra nationaldag till den 21 juni. Eftersom det är då som solen står som högst, och då är det ju vilken dag kan man fira bättre solen och himlen än den 21 juni. Vad säger ni? Ska vi göra midsommar till svenska flaggans dag? Det är ju egentligen upp till oss i det folkbaserade landet Svea rike och sen så är det ju så, även om vissa inte vill ha det så då kan ju de fira sin förståelse då, tänker jag. Men jag tänker ju fira Sveriges eller Svea rikes nationaldag, eller jordens nationaldag. Varför ska man säga national?
The job of a journalist is to uncover stories so that society can debate and implement policy based on their findings. Now, while mainstream outlets don't even send reporters to this part of Ukraine, the few Western reporters who are here risk their lives and their reputations to uncover important truths. For that, they risk being deplatformed, smeared, or sent to jail simply for doing their job. There's increasingly a worrying campaign by tech companies, governments and courts. En nation är ju separerat ifrån en annan nation. En kommun är separerad från en annan kommun. En region är separerad från en annan region. Men i verkligheten så är ingenting separerat på annat sätt än att det finns ju gränslinjer, men de är också hela tiden i interaktion med omgivningen. Jag kan ju inte låta bli att höra bilarna även om jag inte skulle vilja höra dem. Det här handlar alltså om en reporter från Ukraina som har rapporterat om vad hon har varit med om. Eller det hon har upplevt i Ukraina. This is Alina Lip, a German journalist who has been reporting from the pro-Russian Donbass region of Ukraine for over 6 months. She recently received charges from the German legal system threatening her with 3 years in jail. On 24th of February, I shared on my Telegram channel the news I said that Ukraine is killing civilians already for 8 years. And I also said that this is a genocide and that people here in Donbass support the special operation of Russia. And this is a criminal act for Germany. But Ukraine has been killing civilians here for 8 years. That's just, I think, controversial. That's a fact. I'm filming here for half a year now, and I'm living in Donetsk, and I'm hearing all the day this shelling around me, and this is not Russia. And another one it says there is that you said that most people here support the separatists. That's a fact as well. That's a fact, yeah, of course. A few days after Alina's charge sheet was issued, the main German TV channel ARD ran a story reporting that the Russian army was bombing Donetsk, but they weren't. It was the Ukrainian army. The next day, the channel published a retraction and apology. It's not clear how many people who saw the report also saw the retraction. Okej, här kan man ju se då. German TV channel confesses to lying about the shelling of the market in Donetsk. Så det där är ju typiskt sånt exempel som antingen kan man få en känsla som är förmedlad av ett medium eller oftast en samling människor, inte som jag då som sitter där på egen hand och skaffar alla verktygen jag behöver för att förmedla budskap och reflektera och tänka efter och ifrågasätta både mig själv och andra människor och sådär. Utan som ofta får betalt för det, som är betalda för att de ska sitta där 8 timmar per dag och samla in information, oftast med en så kallad, vad är det de kallar det? Oberoende liberal eller oberoende socialdemokratisk liksom. Okej. Hur kan jag vara oberoende om jag samtidigt har en föreställning om att demokrati ska vara det sättet som vi ska utföra saker och ting på? Ja. Men så det man kan göra, det jag har möjligheten att göra oavsett var jag är någonstans, det är att stanna upp, tänka efter, känna efter, observera tankar, känslor, kroppsliga upplevelser, autonoma nervsystem och det är egentligen det största ansvaret jag har. Om jag inte blir medveten om vilka reaktioner som triggas, som ofta dessutom är genererade från tidigare erfarenheter, då är man ju nästan som en maskin. Då är man ju liksom förprogrammerad. Man triggas känslomässigt och mentalt och fysiskt baserat på det man tidigare har varit med om. Ja, men så är det ju. Så då får man ju vackert acceptera att vi har en värld som är ge och få och som har principer för överlevnad som vissa kallar naturlagar, som vi var inne på förra gången.
Men ni kommer ju se det här först om en vecka, så att vi har ju tid att tänka och reflektera lite till innan vi träffas på nytt på fredagakuten. Ja, så det här är alltså verkliga fredsstudier, om ni vill säga att det inte är det. För mig är det enda som existerar, det är nu. Ja, det är klart att det är en utmanande process att börja ta ansvar för sitt eget liv och börja utforska och ifrågasätta. Men det skapar ju också någonting fantastiskt, för till slut så blir man ju mer medveten om sådana saker som man kanske inte var medveten om tidigare. Och det går ju att bevisa för en själv genom att man tittar tillbaka i livet och ser hur tänkte man och kände man innan. Ja, det ska se vilken, där får vi hålla så. Ja, välkomna till fredsstudier. Tack för alla tankar och all information från studion. Jag har nu hamnat i skogen här och är på väg ut på ett utforskningsprojekt. Det är dag 68, 22 dagar kvar till föreningsmötet, eller kulturstudiemötet, halvårsmötet. Och toppskropps och kops. Tankarna är väl en känsla av frigörelse. Känslan är också väldigt frigörande. Friskt och härligt att vara ute och cykla. En god möjlighet till jordstudier. Kroppen mår väldigt bra av att vara ute och studera så här, det känner jag. Jag åt lite havregryn på morgonen och sen så gav jag mig av med min nya cykel. Och vi ser hur långt det bär den här gången. Hoppas ni också får möjligheten att vakna på ett friskt sätt och det här är alltså Drömmarnas kaj som jag har rapporterat om tidigare, och då är det så att Göteborgs stad vill göra om hela den här platsen till de vill tjäna pengar som vanligt, som kommer bita dem själv i arslet förr sen. Ja, vi befinner oss nu på Drömmarnas scen, kaj, scen, drömmar. Som händer där. Alltså nu live. Springer till slottet i regnet. Letar efter våra fotspår i snön. Jag har tagit ut min linser. För jag orkar inte se du inte hinner. Det finns inget att förlåta, inte ens tårarna på min kind. Jag minns ändå bara solen, tänker aldrig på gott. Jag ångrar ingenting, men det är en hjärtekross. Att hon är hel, jag är ingen värd. Älskling, jag ångrar ingenting. Vi är alltså nu live, fast då sen på Drömmarnas kaj som kommer att bli en teaterscen utöver det vanliga i Göteborg. Du var allt då. Du var allt då. Nu är du djävulen och jag vill dansa med dig. Jag har aldrig sjungit karaoke, men jag tror det är min grej. Som att hångla hela natten och sen
bara se en segelbåt dras fram av jordens kraft. Det är så fantastiskt vackert. Och så frigörande på något sätt. Så det kommer vi verkligen att studera nu när vi har fått lite mer frihet i förhållande till det. Men det återkommer vi till detta halvår. Då vi kommer att realisera en sedan väldigt, väldigt länge efterlängtad fest som firar att leva enkelt. Lighter to move around, and that's the intention, that we try to dance together with the commune, and they go with the flow, creative culture flow that is happening here, and allow it to happen, right? So spread the word and invite more artists and welcome others, right? Thank you. Yeah. Woo! Sunny Sunday! Yes, sunny Sunday, and we are today talking about many subjects. It's like, I can go through them all, right? Mm-hmm. It's about 5G, it's about UK column, talking about Ukraine. Mm-hmm. It's the Corbett report, talking about speech, freedom of speech, or elections. Mm-hmm. It's a Swedish one that talks about artificial intelligence. No, please don't want that. No. Maybe we skip that one. And I understand what they mean, but it just I have one opinion. That's artificial intelligence. You don't want it taking over the human mind. You don't want to reduce human beings' capacity or potentials. Just turning them into batteries. And absolutely, especially not when we haven't even begin to tap it into our true potential. So, I can do this. Well, I'm sorry, it's not permitted in this. Your operating system is no longer going to be required to use those to stretch that potential. Operating system. Carl har gjort lite lappar med lite QR-koder som man hittar runt omkring. De är länken till Göteborgsförslaget där man kan gå in och rösta för att bevara Drömmarnas kaj som den är istället för att förstöra den. Så att gör det. Och Carl berättade för mig att det här är, vad sa du, det var det Göteborgsförslag som är på 15:e plats. Jag har fått mest röster sedan Göteborgsförslaget startade. Så att det är inte bara vi som är här ikväll som tycker att det här är en bra grej. Så jag ska börja med en låt som heter Like the Seed.
Sunny Sunday. Yo, yeah. Let's get back to Yo is back, and we found because I went into the start page and I searched for conspiracy carbon in the atmosphere, and we found this, and this is an article about this book, Watermelons, the Green Movement, True Color paperback. And it's about from the author James Dillenpool. Yeah. Tells the shocking story of how an unholy mix of junk science, green hype, corporate greed, and political opportunism led to the biggest and most expensive outbreak of mass hysteria in history. Well, it is. I mean, when they talk about the so-called Great Reset, it's always about sustainability, halting the climate change, and holding everybody to, trying to rein in the use of carbon or fossil fuels or whatever. But what they really want to do is they're not going to stop flying their jets and doing all this. They just want you to. And that is the you will have nothing and be happy thing, which is bullshit. So he really is kind of positioned his country as a subsidiary of Davos in terms of all their policies. So are we going to call this now the German Democratic Republic? Because that seems to be exactly where they're headed. There's the hammer and compass flag there from the DDR. So this is what Germany's gone and done. They've gone to fire up the coal plants because they're saying Russia's throttling gas supplies. Now there's some problems technically with the gas flow to Germany. They've committed to degasify their relationship with Russia over the next 12 months. Yeah, but so it's funny this is compounded with some technical problems. It's funny that if they fire up the coal plants, I mean, that's a whole lot of carbon dioxide now, isn't it? Really? That they're supposed to. Yeah. And while I think that yes, it's okay with carbon dioxide in the atmosphere as long as there's enough plants to absorb it, doesn't necessarily mean people should go and fire the carbon. I mean, okay, now then you can argue that well they need to and they need to. And yeah, I suppose you're right. But what you have to understand is how did we get to this situation? We gave our power away. Well, yeah, they did. There was we did. Yeah. I mean, we trust in a system that someone else created. Yeah, and it's that is outside of us. Yeah. And so if I want to build a house, I go to the bank and the bank says, "Oh, do you have a cover up for that? Do you have what do you call it? Collateral." Collateral, yeah. Oh yeah, no, you don't have a collateral, or we don't like you, so we're not going to give it to you. Yeah. Naturally, I would say, okay, if you think you can stop me, then you have to go with me in the forest, and you would have to stand there and say, no, you're not allowed to. But I would rather listen to the forest than them, seeing what the forest needed. And if there was a tree broken down, I could just take care of it, and I could build something to sleep on. Will soon get even worse, yet we are no closer to solving climate change. Now, mind you, Lomborg is a believer in anthropogenic global warming. He just says it's not as intense, it's not as much of a priority as the alarmists would like to believe. So he is in the climate camp, but on a much lower level, I think, than a lot of the people that we'll see in politics and the media here.
We can go back to it because it's like what they're saying. No, it's like combining dots or connecting dots, connecting dots. Yeah. And last time when this recording was lost, sadly, we were talking about these things. Well, it is actually true that carbon dioxide is good for the plants, but you remember? Yeah. Planting trees. You see that planting trees doesn't always help the climate, and it was by the BBC, of course. It's interesting to see. Planted that. What would they say? Wait. Man fick ett sånt, wow, vilken spännande setting jag är med i. Ja. Och man fick helt plötsligt, jag fick till och med lite betalt. Jag fick 2000 kronor på en månad, det har jag inte fått på hur många år som helst. Så det var ju helt otroligt. 2016 var det. Och jag kände den glädjen som var då. Men samtidigt så visade det också för mig, varför finns inte det nu? Varför måste jag bli inviterad, inbjuden och utvald för att få vara med om det? We don't have to produce that much. We can also use more, less. We can also use other fuels. But this generosity likely can't last forever. Likely. It's just what do you call it? When you say something without surety, because you haven't proved it. Yeah. We think. And this is from Stanford. Look at this. Can't last forever in the face of unabated fossil fuel consumption. They don't know what they're talking about. I mean, deforestation. That can be easily. You know what I mean by deforestation? What they're doing is they're cutting down the trees. Why do you need deforestation? You should just. But this generosity likely can't last forever in the face of unabated fossil fuel consumption and deforestation. Scientists have long wondered whether trees and plants could reach a breaking point and no longer adequately absorb carbon dioxide. Well, the only way that could happen is if they let someone like Bill Gates and these other idiot cronies just meddle around with their genetics. So what they're claiming is that after a while, trees will won't just get pissed. They're not going to need carbon dioxide anymore. They'll be strikes. Oh, we don't want any carbon dioxide. We hate it because you pollute it too much. You pollute the world too much. So we're not going to. What? It's weird. They want to find a way to. The interesting thing about all the scientific research, or most of the scientific research, is that it's being sponsored by someone. So most of the so-called researchers, they need to apply to get financiations to do the research. They want a lot. They want to monetize a lot. And so the people with power, the people with the money, they can just say no, you're not going to get it. Finns det ett sätt att som beskrivs i Dansa med vargar, eller som jag träffade på en kvinna i drömvärlden, eller som var i verkligheten, men jag stötte på henne i Örebro och då var det liksom, det var så verkligen som en riktig dröm. Jag såg det här slottet i bakgrunden och så var det fantastisk färg på himlen och så materialiserar hon det där och så säger hon att hon har varit och studerat afrikanska ursprungsfolk under 2 års tid eller någonting och gjort en bok med dem. Och det var så fascinerande att träffa henne. Och så säger de, ja men jag har den här boken, här får du den. They hold your consciousness or are known as communicators. Stop what you're doing. Look up. Whatever you're looking at, you are the only person in the universe looking at that thing from this angle at this moment. That thing only exists in the way that you experience it for you, now. How beautiful and precious is that?
Ivory Coast, the Congo, silver taste, Not a great return on your investment, I would say. $500 billion, not a great return at all. And it goes on here. Getting to zero carbon will cost Europe 5.3% of its GDP in low-emission assets every year. What do they mean by zero carbon? Yeah, they're basically saying that they want to put, like zero carbon is like, for example, an electric car, or a car that runs on water or something like that. Something whereby they don't. It's not. But everything emits carbon. We emit emit carbon. Exactly. So you can't really get it. It's not a realistic goal. It's just stupid. It's actually pretty stupid. The world would die if we didn't have carbon. In retrospect, you need that because the plants need that. And if we breathe it out. We breathe it out, and they give us. There's always been carbon dioxide in our atmosphere. It's according to some scientists, it's been loads more carbon before. As I heard. Carbon in the atmosphere. History. Or historical. Vi kan flytta oss ett steg till i solen. För den känslan som du förmedlade där tidigare, den känslan är någonting som jag hoppas att vi faktiskt kan skapa. Fast utan de ramarna som synd och begränsande, eftersom det är så många som skulle kunna ha nytta av samma kunskap. Inte bara de som blir godkända. Vad var det som gjorde att det satte igång då? Ja, först var vi på Occupy Nordstan. Men den hade vi bestämt att bara hålla i en månad. Vi körde igång igen och sa att nej, nu kör vi igång träffa igen. För Occupy Nordstan var ju 2010. Vi sätter ett riktigt ihop och pratar med varandra. Hur länge bodde ni här då? Ja, det är ju att ha flera veckor. Det här är ju allmän plats, det är ju Backen natur som håller det här. Så att vi pratade med polisen och sådär, och vi höll ju rent och snyggt och sådär, och vi fick ju hit massa soffor och grejer, och vi fick satt upp våra tält här och bjöd på mat som var dumpstrad mat. Så var det en affär här borta som vi fick mat från när vi bara hämtade, slapp de ju slänga maten. Sen kom vintern och sen kom våren och då ville vi träffas igen. Vi får köra igång. Så vi körde igång möten och undrade och frågade vad ska vi ha nästa Occupy då liksom. Men vad skulle hända om vi blir de första initiatörerna till en event istället för att det kommer från New York eller Kina? Ja, men det här var ju inspirerat av Occupy-rörelsen som var från Occupy Wall Street. Och det var ju en kille från Spanien som kom hit då, men det var ju för att han ville inspirera och så. Så en enda kille från Spanien inspirerade hela den här grejen? Ja, det var en tjej också som var från Spanien. Men det är ju helt naturligt ändå för att folk reser omkring och tänk vad en människa kan göra. Varför blev reaktionen då? Reaktionen blev alltså att Park och Natur vill ju... Nej, men varför? Vad var det för... Jo, men inte den reaktionen, den kommer ju alltid. Ja. Men vad var det i er som gjorde att ni fick motivation och styrka att gå emot systemet? Absolut, det är ju den inre styrkan, den här makten, alltså känslan att wow, här, vi får faktiskt vara här, vi får faktiskt leva, det här är min planet, det här är ju våran planet, det är ju våran mark, det här är liksom, vad är det som bestämmer att det är någon som ska äga den här, och om det är folkets mark. Det är ju våran mark, det är folkets allmänna plats. Men det måste ju varit någonting som initierade det, som gick emot det, som sa att ni har inte rätten att vara här, som var kränkande till en sån grad att människor sa att nu får det vara nog. De kom ju hit och satt. Är det där pundaren? Här har vi en pundare. Ja, så att det var... Kolla pundaren här borta. Det var nu egentligen mest därför som vi flyttade. Ja. Det var alltså de blev otrevliga mot oss. Ja. Det var någon som kastade en sten i tält till ner en stor trädet där borta. Det finns ju mycket
och elda där. Ja. Alltså, men de rensar ju bort allt det där hela tiden. Ja. Man ser ju aldrig det. Nej. Men jorden har ju en enorm förmåga att släppa saker. Och, liksom. Vi var ju snabbare att få tag i det. Eller skulle elda och sådär. Liksom. Ja. Och alltså man delar på det lilla istället för att man masskonsumerar det stora. Liksom. Ja. Det är Pride och allting samtidigt. Man ska vara stolt för att man är människa, eller vad är det? Hobbit hoppas jag. Ja, drivkraft för att lära sig om livet liksom. Exakt. Wow! Ja. Och våga konfrontera sina föreställningar och våga konfrontera egot och allt det där. Egot. Ja. Ja, du är la god. Du är god. Länge. Ja, hejsan alla fantastiska friedstudenter. Ni kan ju gissa var jag har hamnat nu någonstans. Nu är jag inte längre i studion utan nu är jag ute på fältet som de brukar säga. Eller ute på sjön. Och en vacker dag kanske jag kommer hit med en båt till och med. Vi får se hur det går med fredsstudierna. Denna gång så ska jag visa var jag är någonstans. Ja, jag har fått sponsring. Så jag har fått möjligheten att studera landskapet i Strömstad. Jag gör ordning det. Otroligt unikt hem, måste man ju säga. Det kan man slå upp överallt. Det var på gång redan för 10 år sedan i Occupy Göteborg. Eller rättare sagt människor som förstår att det är en mänsklig rättighet att få sova i lugn och ro. Och vila ut sig för att hitta kraft och få energi från jorden igen. På solen. Istället för att man matas med mammons bevingade föreställningar. Om pengar, papper och yta. Det är sant vet du, vi såg en film om några parkourgubbar igår. Marion visade mig. Och det var det en av de killarna som hade tvingats ut av sin farsa och sova i hängkoja i skogen. Och vad var insikten? Vad var insikten? Jo, oj vad hemskt det är att vara hemlös, säger han helt plötsligt. Han har gjort massa grejer, hoppat hit och dit och sprungit på tåg och grejer. Men han fick ligga först i en båt och sova och sen fick ett år. Då jävlar, då insåg han. Efter ett år. Oj. Skol. Ska jag säga att de har gjort sitt. Har de gjort sitt? Att till hösten så ska jag ha något bättre. Ja, är det något fel på dem då? Jag har inte lagat dem. Ja, vi gjorde en enkel lösning. Det blev en bötte. Man kan egentligen lägga vad heter det? Kompost kan man lägga under. Men det är en enkel lösning. Men ändå. Ja, i med den. Det var växande. Vad fint. Yeah. Så, väx. Sen blir den. Här kanske. Dagens verk. Börja här. Fortsätter här. Fantastiska möjligheter att kultivera julkalendern här. Sova utomhus och känna livets vindar. Här har jag kört lite. Här har jag kört lite. Här har jag kört lite. Nu har jag rensat lite här och så gör jag återigen ett försök att odla jorden. Och är det så att jag inte hinner komma tillbaka tills det ska skördas så får andra hela av det på något sätt. Så där kan vi reda på det när skörden är klar sen. Så har ni utbyte med varandra. Behöver inte använda pengar för det. Och de som tror sig äga så mycket mark som de kanske inte förvaltar för att de kanske inte har orken eller inte har råd att köpa, de kanske till slut inser att det är tillsammans vi ska hela den här jorden, inte var och en utifrån en banksystem som tror sig ha rätten till allt. Ja.
Jag håller kanske kråkorna med om. Jag lagade en liten grep här så, som jag kunde använda där igenom. Den kan det bli bättre efterhand, men så är det med livet. Det är gradvis. Idag är det dag... Oj, här har vi en potatis till ju. Vi såg den här. Man ser den här inne. Långt här inne. Här får det vara. Ja, han har lite klippig grej. Eller hon kanske det var. Ja, då växer de förhoppningsvis. Om några veckor så... Bättre sent än aldrig, tycker jag säga. Denna gången tog det lång tid när jag kom ut och började kulturstudera. Men nu är jag här. Nu är det. Jag kom på också för att det ska bli lite tydligare vad det är för någonting som odlas och projekteras här, så jag vill skriva potatis. Potatis. Det är bra att kunna lämna meddelanden till framtiden. Wow. Jag odlade där borta också. And I found it a couple of days ago. Well, this is an ad by the World Health Organization. See? How blatant, that's disgusting. Most of the work we're going to do to be ready for pandemic 2, I call this pandemic 1. Yes. Most of the work we'll do to be ready for that are also the things we need to do to minimize the threat of bioterrorism. Now, he said minimize the threat of bioterrorism, right? Now, the monkeypox bullshit that just started, okay, you remember what happened? They had a scenario, there's a document that was leaked, and there was a scenario of bioterrorism. Now, he's talking about bioterrorism, and he's talking about pandemic 2, and so basically it was monkeypox, but that has failed. It hasn't gripped the people the way he wanted it. So I would tell him that he failed, and use my Darth Vader voice. Failed. Be ready for pandemic 2, I call this pandemic 1. You know, we'll have to prepare for the next one. That, you know, I'd say is real good. You know those people who did this, they actually do the same, so you don't have to pause. No, I know, but look at this, you see his pose, like this, defensive, yeah? He's up to he didn't get enough attention. He knows that it's just the attention, that's what forms people's perspective, the attention on a subject. And he wants everybody to focus on pandemic, and then who's going to say, who'll take the vaccine? He's such a... Attention this time. You know, we'll have to prepare for the next one. That, you know, I'd say is will get attention this time. Yes, look at that, look at the way. 89. 9 dagar in. Eftersom det är tisdag. Ja. God morgon alla potentiellt positiva friedstudenter. Och med det menar jag människor som har en vilja, som har väckt en vilja inom sig själv av att vilja förstå det man inte förstår och uppleva det man inte kanske ännu i detta liv har upplevt. Och studera den omvärld som manifesterar sig genom de 5 sinnena för att de möjligen förstår den ytterligare och därigenom blir mer medveten. Jag befinner mig nu på en studieplats här på jorden som är helt fantastisk, som erbjuder människor som har viljan till att finna denna inre värld och som här kan studera genom att ge och få och inte behöver betala papper för att få de erfarenheterna, utan istället måste är väl fel ord, men man behöver alltid ge någonting för att få någonting. Det är en illusion som säger att man kan bara få utan att behöva ge.